Nu ska jag tala om någonting för dig, lilla Frida. Du kan inte störa här, det går inte. I Radiohuset i Stockholm jobbar några av Sveriges ledande programmakare. Men det stora huset döljer också rum du inte trodde fanns. Nu får du följa med in och ta del av Radiohusets hemligheter. En av de som har gjort mest radioteater här i Radiohuset i Stockholm är en av världens mest aktade regissörer. Han jobbade här mycket under 60- och 70-talet, men även långt senare. Och han kom att sätta sina spår, inte bara i hans produktion utan också på själva huset. Och det märktes att han inte riktigt var vem som helst. Han fick sina egna privilegier. Ingmar Bergman. Jag var ganska nyanställd när jag fick erbjudande om att jobba med Ingmar Bergman. Och jag förstod inte riktigt varför de valde just mig, men de tänkte nog så att jag var lite ofarlig för honom, att han inte skulle få konflikter med mig och att jag var diplomatisk. Och jag förstod ganska snabbt att det blev lite avundsjuka bland de andra teknikerna som tyckte att de hade jobbat här mycket längre. Vi gjorde Oväder 1999 av Strindberg. Och sen gjorde vi John Gabriel Borkman av Ibsen 2001. Och sen så gjorde vi Pelikanen och Dödens ö av Strindberg 2003. Men för mig så var Ingmar Bergman... jag hade gått filmvetenskap innan och så förstod hur stor han var. Men jag hade inte den här skräcken och fullständiga... Liksom, det var en enorm respekt för Ingmar Bergman, förstod jag, under förarbetet. Folk blev liksom hispiga runt omkring detta projekt. Det var städchefer som kom hit och liksom gick med fingret efter lister och såg att det var ordentligt städat. Och, det var den här toaletten som skulle byggas. Och på riktigt hur stor han var förstod jag när vi gick mot Dramaten för att ha det första mötet. Och mina 2 kollegor som jag skulle jobba med i det här projektet gick och liksom eldade upp sig och pratade om hur det skulle bli och vad han skulle säga och vad vi skulle svara. Och så kände jag hur nervositeten bara växte. Han var ju inte så himla jobbig eller svår. Och, alltså, alla hade berättat så här skräckhistorier om att han var så arg. Och mot mig var han väldigt snäll. Det var några gånger det hände. Han brusade upp lite grann. Men jag har jobbat med värre regissörer faktiskt. Ingmar Bergman var tydlig med några saker som han ville. Och det var att inga okända skulle komma in när han arbetade. Han ville ha en viss sorts penna som var röd bick, tror jag det var. Och den skulle ligga liksom på samma ställe som han lämnade ifrån sig den dagen innan. Ingen skulle varit och fingrat på några grejer. Han hade sin bruna kofta på stolen som ingen skulle röra. Han ville ha en viss sorts kex som heter Brago-kex. Och de skulle inhandlas på en viss affär där han visste att de var färska. Vid Karlaplan. Och han skulle ha Insdal mineralvatten. Alltså det var still water. För det var hälsosamt. Ja, det var väl de krav han hade. Och det är väl inte så speciellt. Tekniken blev han stressad av. För han sa att, du vet när jag jobbar med film, att jag hade koll på hela processen, vet du, varenda steg här. Men de här datorerna och det här som ni håller på med här. För att kan du vända bort skärmen, va? Så jag blir så stressad att jag inte förstår riktigt vad fan ni håller på med där. Så bort med den. Så att han förstod att det här var ett för stort steg att sätta sig in i hela den tekniska processen. Någon gång så låste sig datorn och då visste jag att så här, nu måste vi hade ett system som ibland var tvungen att tänka igenom projektet. Och då
Så sa jag att nu är vi tvungna att vänta kanske 30-40 sekunder, sa jag, medan datorn tänker igenom det här. Och då sa han, nej, skit i det, ser du. Tryck på play bara, ser du. Tryck på play. Och då kom den här nervositeten. Jag tänkte, blir han arg nu när jag säger nej, det går inte? Så det var bara att vara så här lugn. Han ville jobba måndag, onsdag, fredag, halvdag, för att han skulle vila öronen emellan. Och han låg också på förmiddagen med hörselkåpor hemma, sa han, och vilade hörseln. Han hade ju överhörsel på ena örat eftersom han hade försämrad hörsel på andra. Alla blev så hispiga runt omkring honom att han inte behandlades som en normal människa. Och det tyckte jag var lite sorgligt att se, för att när väl skådespelarna hade gått och han var liksom avslappnad, så var ju han som vilken regissör som helst. Han satt och frågade mig vad jag skulle göra i helgen och om jag skulle ha middag, vilket vin vi skulle dricka. Och han var liksom nyfiken på vad människor utanför hans lägenhet gjorde. Han var ju mycket ensam. Ja, det var en gång han blev arg på mig, och jag var tvungen att gå in och rätta till ett störljud i studion när han stod och regisserade. Och då liksom stövlade han efter mig och nästan tänkte jag, nu får jag den där smällen som jag har trott att han ger till tekniker och sånt där. Då stannade han till och så sa nu ska jag tala om någonting för dig, lilla Frida. Så du kan inte störa här för det går inte. Och jag förstod att jag inte skulle ha gjort det, såklart. Men där förstod jag också att alla andra regissörer hade jag ju fått gå in och rätta till ett störljud. För då försökte jag förklara, men det här ljudet går inte att klippa bort. Ja, men skit i det, surr. Så här. Men samtidigt så gillade ju han frågade någon gång vad vi tyckte om vi skulle klippa bort någonting, och mina kollegor sa nej, jag tycker det låter bra. Så sa jag, jo men det är lite långt, Ingmar. Och då sa då klipper vi bort det, surr. Så han var liksom tacksam över att någon vågade tycka någonting. Jag tror att han var så trött på det där. Att det var så hovsamt runt omkring honom. Han hade sin egen toalett? Ja, han hade sin egen toalett. Och han ville inte gå på de toaletterna som folk gick i allmänhet. För han pratade ju mycket om sin dåliga mage och att det var liksom, han var orolig över det här. Sen gick han aldrig på den en enda gång. Så att här satt vi och jobbade. Ingmar där och jag där. Och då var det ju väldigt nära till toaletten som vi då byggde här. I en städskrubb som byggdes hastigt och lustigt om till toalett. Men den är ju borta som ni ser, för det var ju inte dimensionerat för toalett i avloppet, så det blev alltid översvämning, så vi rev bort toaletten sen och så är det bara handfat här. Men så det här är det som är Ingmar Bergmans toalett? Ja, det här är Ingmar Bergmans toalett. Precis. Som han aldrig använde? Nej, nej, det gjorde han inte. Men den är ju väldigt berömd. Nej, men sen så byggde vi om en liten... Det fanns ett förråd här, ett rum som inte användes till någonting, till en liten väntfoyer. För dels att samlas i med skådespelarna och för att skådespelarna skulle kunna dra sig undan när han var och regisserade här. Men det var ju egentligen inte så konstigt eftersom det var någonting vi saknade i den här studion. Det var väl mer att det blev gjort då när han kom. Så hade vi hängt upp en plansch med Strindberg. Och det här är rummet? Ja, på den tiden så var det var uppdelat, det var en vägg här så det var väldigt smalt och så var allting vitt och ganska dålig akustik. Och så stod det en soffa här och en Strindberg-plansch. Lite klaustrofobiskt rum faktiskt, men det var bättre än inget. Sen senare så rev man den här väggen och gjorde om det till kontrollrum då. Men vad tyckte Bergman om att det var så klaustrofobiskt? Han hade inga problem här. Han tyckte att det var jättejobbigt i ett annat rum som var en dämpad studio där akustiken var väldigt dämpad. Det kallade han för dödsrummet och där fick vi inte spela in. Och det var ju lite problematiskt för det är där vi spelar in utomhusscener när vi är inomhus. Mm.
Och det blev fel akustik för mig, men det var bara att bita ihop. Vad hände med möblerna som stod här? Ja, de står där ute. Är de värda någonting, tror du? Nej, det var en gammal chefssoffa. Tänk om man skulle sälja den på Bukowskis. I den här soffan har Ingmar Bergman suttit. Nej. Vi hade hans regibord i Studio 6 där han hade ritat en liten djävul som vi var så stolta över. Vi visade ofta så här, det här är Ingmar Bergman, han har ritat ofta så djävulen i sina manus också. En likadan gubbe. Men då hade städerskan borstat bort det där, eller städat bort det en sommar när vi kom tillbaka. Vi skulle ju ha satt en liten plastfilm eller någonting över så att det var skyddat det där. Men Frida, finns det något spår av att det här har varit liksom en del av hans rum? Ja. Här hänger han ju. Nej, men titta ja. Vad är det för bild? Den har bara hängt här jämt. Han får ju vara kvar. Han finns ju här på något sätt, tycker jag ändå. Men du verkar lite obrydd också över att han har jobbat här och att det här ändå har varit en del av hans rum där han hängde och sådär. Det känns inte så speciellt för dig. Nej, men han blir ju avdemoniserad när man lär känna honom. Han är ju en människa som alla andra. Liksom. Nej, men här gör vi ju jättemycket bra produktioner nu för tiden. Det här är det här tillbringar mitt liv. Vad gör ni för någonting här just nu? Just nu så görs det en skräckserie för P3 Serie och jag gjorde julkalendern förra året här och Bröderna Lejonhjärta. Det finns ju så många, alla frågar ju om Ingmar Bergman och säger man att man har jobbat med honom så vill alla veta och det händer ju även om man åker taxi i New York. Att man kommer från Sverige och så säger man Ingmar Bergman och så säger man jag har jobbat med honom och då håller man ju på att köra krocka. Ja, 2003 när vi gjorde vår sista produktion, Pelikanen, Toten Insel, så skulle vi jobba här i Studio 10 och det första som hände var att Ingmar fick syn på den här förhöjda, eller en kant här liksom. Och då sa han, vad fan, här kan man ju snubbla, sa han. Och sen så en liten stund senare så gick han och låtsades teatralt så här, Och vi höll ju på att få hjärtsnurp för jag tänkte nu ramlar han omkull. Men det var bara för att visa oss att den här kanten, det får ni ta bort. Så. Och då kom de ju och satte hit den här tejpen som fortfarande sitter kvar. I Studio 6 så byggde de till och med en träramp, förstår du, som var liksom inte skulle, så att kanten inte skulle bli så markant för hans skull. Men den ska aldrig tas bort. Det här är Ingmar Bergmans tejp. Nu är vi i Studio 6 och här gjorde han 2 av de här produktionerna av de 3 som vi gjorde tillsammans. Och här hänger ett foto som jag har tagit på Ingmar och ensemblen. Det är Jonas Malmsjö och Maria Bonnevi och Gunnel Lindblom, Margit Weivers, Anita Björk, Jen Fridman, Erland Josefsson och Jan-Olof Strandberg. Så att det är ju ett väldigt fint gäng. Precis här när han öppnar munnen så säger han: hörru lilla Frida, är du klar med det där fotograferandet? Var du bekväm med att vara lilla Frida? Ja, jag var ju väldigt liten jämfört med, jag var väldigt ung. Alltså jag var ju 27 och han var ju 80 så att jag accepterade att vara lilla Frida för honom. Jag är ju väldigt stolt och glad över att jag fick äran att jobba med honom. Det är ju ändå en av våra stora regissörer och en av de mest kända svenskarna som finns. Hade ni någon kontakt efter att ni jobbat ihop? Ja, han ville att jag skulle vara tekniker på hans sommarprat från Fårö. Då kunde jag inte tyvärr. Men det var fint. Och han ville ha mig från alla de 3 produktionerna också då, eftersom han kände sig trygg med mig. Och jag lämnar Ingmar Bergmans rum här inne med ett citat. Jag hoppas aldrig att jag blir så gammal att jag blir religiös, ska han ha sagt. Han blev 89 år när han gick bort 2007.
Hur religiös han blev, det förtäljer inte historien. Men det vi vet är att hans världsberömda katalog med filmer och pjäser, de satte spår. Även här i Radiohuset.